Malmöfestivalen är inte bara mat och musik. Varje dag har Sydsvenskan soffintervjuer på Posthusplatsen. Och på lördagen hade Sydsvenskans sportchef Anja Gatu bjudit in fotbollsspelarna Frida Nordin från LDBFC och Pontus Jansson från Malmö FF. Båda lagen har guldvittring och tanken är svindlande. Tänk om Malmö får två guldlag i år. Ja, det hade varit hur kul som helst. Visst att Malmö fotbollen regerar och... Ja, det hade varit hur kul som helst. Vad tror du om LDBFCs chanser att ta guld? Ska jag vara ärlig, jag har inte följt dem så mycket alls. Jag har några kompisar som spelar där och jag förstår att det går bra för dem. Det är jättekul. Ja, det ser jättebra ut. Vi leder med 10 poäng. Det är 7 matcher kvar, så det är klart att det ser jättebra ut. Men samtidigt så vet vi att vi måste ju vinna de här sista matcherna för att det ska bli klart. Och det kan bli tufft. Hur sannolikt är det att både damer och herrar tar guld i Malmö i år? Alltså jag tror att damguldet är i princip klart redan. Jag har väldigt svårt att se hur LDBFC Malmö skulle kunna tappa 10 poäng på några matcher bara så. Liksom. Så där tror jag definitivt att guldet redan är klart. Liksom. Det är väldigt mycket svårare att säga om MFF kommer klara av det. Men de ligger en poäng efter HIF nu. Samtidigt så har de hållit en väldigt hög och jämn nivå här hela året. Och det är egentligen det som har varit lagets problem de senaste åren. Inte att talangerna har saknats eller liksom kunskapen och så, utan snarare att de inte har hållit den där jämna nivån. Men jag tror att det här derbyt mot HIF om 3 veckor, det kommer bli mer eller mindre avgörande.